Jag vill tacka er alla som stöttar den här kanalen och det är helt frivilligt om du vill bidra, om du vill ja, hjälpa till att utveckla den här kanalen. Men prenumerera gärna om du inte redan gör det och dela gärna så att vi får ut sunt förnuft i samhället. Välkommen till Samtal om samhället! Hallå där! Jag hoppas att du har det bra i sommaren. Ja, det är ju mycket debakkel nu med talmansrundor och nu ska Kristersson få en chans till på fredag att presentera eller se om man kan forma någon form av regering. Det blir ju inte speciellt troligt om det inte är många inom till exempel Liberalerna eller kanske några Centerpartister som hakar på och röstar på det. Att Löfven riskerar att återkomma och business as usual är ju ganska stor. Men det som eh, händer hela tiden är ju naturligtvis att framförallt Annie Lööf hela tiden anser att du eh, ska inte samarbeta med SD eller vänstern och eh, det är det här kasta sten i glashus som är förbannat trött på det borde du också vara för kunskap är makt. Tar vi utvecklingsminister Ola Lindström 1955, vad sa hon? Hon var ju sosse då, men Löfven är ju lika stubborn som Annie Lööf i att, att kalla alla för och rasister. Ja, hon tyckte att det vore, det vore roligt om Sverige med sina välskötta och slumfria städer och sin ovanligt enhetliga och välbalanserade befolkning även i framtiden skulle komma att bebos av våra efterkommande utan all för våldsam upplandning av främmande folkelement. Lyssna på den du! Och sen har vi naturligtvis Bondepartiet och de har ju från 1933 deras Bondeförbundets grundprogram. Där, där står det ju väldigt mycket sånt som Annie Lööf kanske skulle skämmas över idag. Men framförallt så är det ju det här med att man verkligen värnar om den svenska folkstammen och bevarande mot invandring av mindervärdiga utländska element och lite raselement till och med. Annie Lööf, sug på den du! Alltså frågan är ju när i tid tar skulden slut? Man sitter och brunmålar SD naturligtvis och kallar dem för högerextrema och nationalistiska rasistiska även jag vet inte vad. Och det här är ju oftast då att det är ju, varför man gör det är ju försöka tvätta sig ren. Det kallas för projektioner eller överföringar. De som mest skriker rasister åt andra är ju de som så att säga gör skillnad på folk och folk själva. Och det är ju fortfarande så, vilket börjar bli tjatigt, men man får väl liksom repetera tills tioöringarna ramlar ner, att vi är ju inte vår hudfärg utan vi är vår karaktär och insida. Och människan i sig är ju en enda ras. Det är ju inte återspeglat av vår hudfärg, utan den har ju faktiskt utvecklats beroende på vilken miljö vi lever i. Så det här med svart och vitt och brunt och grönt och gult och eventuellt allting är bara tröttsamt för att det visar också hur ytliga man är inom framförallt vänstern. Och vänstern ska vi ta ett varv till här då. Jag menar om vi tar kyrkans tidning. Kyrkan har ju blivit väldigt, väldigt eh, infekterad och angripen av <laughs> med eh, Kyrkan har ju verkligen liksom blivit islamifi äh, islamifierad och det är Angel Jackelén har ju verkligen drivit på den saken. De kallas ju av, för vissa av Sveriges nya imam, första kvinnliga imam dessutom. Men hur man ju kan göra ett midsommarnummer där man alltså eh, har en eh, kvinna med hijab och niqab, kallas det väl för, med en barnvagn. Det är liksom då kyrkan. Och eh, det är inte så konstigt att eh, vänstern då, också tjatigt, eh, fortsätter att göra precis samma sak som man gjorde i Iran 1979. Och det var ju då Ayatollah kom till makten och vänstern hjälpte dem till makten och sen blev de hängda på torgen efteråt. Och vi ser ju precis samma sak här med vänstern som ja, infiltrerat kyrkan och nu ska försöka hjälpa islamisterna till makten. Och det räcker ju att man har samtalat lite grann och tittat in i budskapen som är, så är det så att den här religionen vill ha världsherravälde. Den accepterar inga andra religioner, alla andra är otrogna. Och det är så intressant just det här med, med den svenska svenska feministiska regeringen man har pratat om, feminismen är så stark. Men man blundar totalt för hur det är ute i världen. Och där kämpar man ju lite grann, min sagt lite grann. Och det finns en intressant kanal här där, som bara letar upp på Youtube. Och jag tog några skärmdumpar därifrån från filmerna. Alltså, där kvinnor naturligtvis fortfarande i Iran inte har rätt att välja sina kläder. Och sjuåriga flickor börjar sin utbildning i skolan, men bär de inte så att säga, ja. Tyg, så kommer de inte få gå i utbildningen, de får inte leka eller de får göra mycket annat heller. Och kvinnor har inte rätt till att sjunga eller dansa. Det är väl väldigt moget. Och här håller man ju på och jobbar på en frigörelse. Och eh, när vi ser eh, message, eh, Messi, jag lägger henne, länken till hennes hon är iranska själv och hon berättar om hur det är i Iran och hon får ju videobloggar från kvinnor som jobbar på att frigöra sig. och Det är ganska intressant att se då kvinnor som kämpar för kvinnor, de verkliga feministerna som försöker hjälpa dem till frihet. Och vad händer då i Iran när hon kämpar? Ja, nej men det är ju liksom att kvinnor gör såna här små vloggar där de tar av sig och skickar de filmen till henne för att hon ska publicera dem, som en form av civil olydnad. Och det är fler och fler kvinnor som gör det här. Och Frihetskämparna, som har så att säga, så att civilrättsliga kvinnor som har kämpat för det här med kvinnlig frihet, de har sammanlagt döms till 50 års fängelse i Iran. Och Till Iran åkte ju våra svenska sociopolitiker och klädde sig naturligtvis i jabb och liksom tog seden dit man kom. Och det är väldigt märkligt att man då inte har samma retorik när det handlar om Sverige. Ta seden hit, du kommer. Så anpassning och allt annat. Eh, och jag vet, som jag har pratat med eh, och intervjuat eh, kvinnor som har växt upp i hedersförtryck så säger de att ingen kvinna i princip, kanske någon procent som är så hjärntvättad så de fortfarande står upp för det här med IAB. Resten vill ju bara frigöra sig och de lever i rädsla. Och de vet att de blir bestraffade ifall de tar av sig här. Och vi ser då kvinnor i de här videovloggarna som verkligen tar av sig slöjan för ett tag för att kunna filma sig själv och känna på friheten. Och jag har haft en utmening utmaning tidigare. Om det nu kallas för frihet att bära slöja, niqab eller någonting annat. Om det är frihet på riktigt, då skulle inget ont hända om man tog av den en dag. Men det hände massor med ont. Och vissa av de här filmerna är ganska våldsamma där kvinnor utmanar sina egna män och blir fullkomligt nersparkade och misshandlade. Så att eh, vi är ju i det här läget där Svenska kyrkan ja, håller på att förvandlas helt enkelt till en helt annan religion. År 2000 så skildes ju kyrkan från staten och skulle inte ha någon politisk makt. Då importerar man en annan religion från 1500-talet till medeltid. Som fortfarande hänger kvar där. Och sen ska vi anpassa oss till det. Och jag ställer inte upp på det. Och det ska inte du heller göra. Vi, här i landet, är det enda land i världen där man uppenbarligen inte behöver ta seden dit man kommer. Liksom... Uh, ja, nu är det ju så att hela Europa har blivit infekterat av det här och i Tyskland så har det varit, uh, de senaste dagarna, knivdåd ja, med mycket aloakbar Akbar ute i etan. Men på något vis så är det fortfarande att jag tror att tyskar och fransmän och andra har väldigt rätt att älska sitt land. Och jag pratar med folk som nyligen var i Italien. Där hänger italienska flaggan överallt varje dag. Om man verkligen älskar sitt land och tillåter sig älska sitt land. Här ska vi hata vårt land. Jag har tidigare nämnt Mona Salin och andra som säger att det finns ingen svensk kultur. Jag vet inte vilken värld de lever i. Och det är det här som är så otroligt viktigt för att det kommer ett kyrkoval. Och Jag har bestämt mig för att kandidera för Alternativ för Sverige i kyrkovalet här i Stockholm. Och Det kräver ju helt enkelt för att jag vill vara en av dem som faktiskt städar ur kyrkan, tar bort all politik ur kyrkan. Och Liberalerna har ju gått boll och uppmanat alla liberaler för att man vill ju på något vis bevara den här politiseringen inom kyrkan. Men det är dags att även städa ut det kyrkliga träsket. Och Jag skulle tycka att det var väldigt intressant att sitta med väldigt vänsterbridna och börja prata om kärlek och grundbudskap och om det fanns några vänsterpartister på Jesu tid och så vidare. Och utmana dem att bli riktigt jobbig. Så hjälp gärna till. Alltså, det är enkelt, du kan gå med gratis i Svenska kyrkan eh, fram till augusti. Du kan rösta och sen kan du gå ut innan november. Det är ungefär så det funkar. Men jag lägger också en länk för eh, vad det handlar om det här med kyrkovalet här under. Så kan du titta och då blir det alternativ för Sveriges alternativ för kyrkan. Nu är det snart eh, ja, semestrar på riktigt. Och ungdomarna, alla är ute och rör på sig. i fint väder så gör man det. Och det är så otroligt viktigt att, ja, att vi alla får känna oss trygga. Och jag uppmanar fortfarande, även om det blir tjatigt, se till att rusta era ungdomar och unga med självförsvarssprayen, den som tjeckisk polis använder. Den finns direkt hos importör. Så jag lägger den lilla reklamfilmen här efter och ta ett beslut att du i alla fall känner dig lite tryggare när du vet att dina unga lär sig använda den, vilket är väldigt enkelt, och framförallt har en tillgänglig och kan sänka flera gärningsmän på upp till 6 meters håll. Det är en garanti för att komma hem hel och ren. Jag önskar en bra vecka så länge och eh... Jag vill också lobba för att på sweb TV så sätter det igång nu på första juli sommarprogram med sommarpratare och det är helt magiska sommarpratare. Så varje vardag klockan 13 så laddas det upp på svebtv.se Nya sommarpratare och det är utan bild så att du kan ligga i solstolen, eller pula i trädgården eller vad det nu än är. Och sen, ja, lyssna på riktigt härliga, icke politiskt korrekta sommarpratare från alla möjliga håll. Och det är väldigt tunga namn som är med. Så att eh, var nyfiken. Ha det gott så länge. Tack för att du har lyssnat. Hej!